Personuppgifter. Idag ska vi fylla i en blankett. Det här är en blankett. Vi ska fylla i och skriva förnamn, efternamn, personnummer, telefonnummer, adress, postnummer och ort, datum och namnteckning. Förnamn. Till exempel det är någon som heter Sara. Hon heter Sara. Här är hennes förnamn, Sara. Och efternamn är Ballova. Ballova. Förnamn, efternamn. Sara Ballova. Personnummer. Saras personnummer är 85 02 13 12 05. Och telefonnummer 070 030 3465. Adress. Adress. Där bor Sara Ballova. Adressen är Frejgatan 35. Frejgatan 35. Postnummer och ort. Postnummer. Det är 5 siffror. 1, 2, 3, 4, 5. 195 54 till exempel. Och ort. Märsta. Datum. Det är dagens datum. Idag. Vilket datum är det idag? Det är år 2017. 01. 24 januari 2017. Och namnteckning. Det är signatur. Signatur.